I Sverige finns ett tankefel som säger att om någonting är bra så måste man ge skattepengar till det. Men det gagnar ingen annan än den som redan är privilegierad. De pengar som arbetarna drar in och sen betalar i skatt ska täcka vård, skola och omsorg. Sjukvård ska finnas för den som behöver. Utbildning ska säkra tillförseln av ny internationellt konkurrenskraftig arbetskraft och den som av något skäl inte kan jobba ska kunna leva någorlunda gott ändå. Dessa ting fungerar för att man hjälps åt med finansieringen via skatten. Finns det något mer som är bra? Gud är bra. Han behöver ha skattemedel. Nu ska samma arbetare inte bara finansiera sin välfärd utan folks religion. Konst är bra. Låt oss använda arbetarnas pengar till att avlöna några konstnärer. Och så är det bra med film. Kan vi inte samla in pengar från arbetarna till att göra några bra filmer? Räcker inte pengarna kan man beskatta arbetarna hårdare. Får de behålla mindre av sina intjänade pengar kan vi göra mer goda investeringar åt dem. Det låter väl rimligt? Nej, det är inte självklart bra. Om det blir dyrare för en arbetsgivare att ha en anställd finns det alltid en risk att arbetsgivaren har råd med färre anställda. Det gör att fler och fler behöver försörjas av färre och färre. När kommunpamparna anställer sin nästa cirkuskonsulent kan det vara värt att fundera på om inte medborgarna själv är mer lämpade att ta hand om sina pengar. Några av de bästa filmerna jag har sett har finansierats av sin publik. Några av de sämsta filmerna jag sett har finansierats av svenska staten. Som en extra bonus kanske de skattepengar man samlar in faktiskt räcker till vård, skola och omsorg. Men istället producerar vårt högskattesystem nya miljardärer på löpande band.